Jag heter Marie Stjernström och jag har ett litet företag som heter Bara Underbara. Jag håller till i det lilla samhället Skruv, säljer kläder och underkläder och accessoarer. Jag brinner för personlig service. Konsulttimmen har hjälpt mig med en logotyp och en hemsida, marknadsföring då i sociala medier. Jag har ju fått mycket mer kunder sedan jag började med detta. Jag känner att jag har utvecklats mycket. Jag har blivit säkrare på mitt företag och jag har fått mycket idéer som jag spinner vidare på efter det här. Det är så bra att få bolla med någon när man är ensamföretagare och det är ju en jättechans tycker jag att få detta gratis och få hjälp av de som är proffs inom de olika områdena. Det tycker jag är fantastiskt. Jag trodde fast inte att det var sant. Jag kommer att prata med alla de jag känner och rekommendera detta. För det är verkligen, verkligen bra. Har gett mig jättemycket. Så,